Det bästa man kan välja när man köper en aktie, det är utdelningsaktier. För de ger ut vinsten till alla som äger aktierna. Varför skulle jag äga en annan aktie som inte har utdelning? För om jag har 10 000 att investera, varför skulle jag ta 5 av dem och investera på ett bolag som ja, kanske ska gå bra, men har ingen utdelning? Och så ligger det några andra utdelningsaktier där borta som bara, hej, du kan köpa mig. Jag bara, nej. Vem gör så? Ja, men det jag inte förstår just nu, det är ju liksom, hur ser man att det är en bra utdelningsaktie? För man måste ju också passa sig, för om de är för liksom, åh, vi ger dig 100 000, det behöver inte vara sant. Men hur vet jag att det inte är sant? När jag läser om utdelningsaktier så står det liksom, ja, men det är stora bolag som man kan lita på. Du vet att jag litar inte på någon! Så hur ska det gå? Fattar du? De ger liksom utdelning. Det kan vara varje år, men typ så här en gång om året, varje kvartal. Så får man liksom utdelning. Att man liksom så här, tack så mycket för att du har köpt aktier. Vi har fått vinst och du får det. Hur vet jag att det är en bra utdelningsaktie? Utdelning per aktie, dividerat med aktiekursen, är lika med direktavkastning i procent. Om utdelningsandelen är över 100%, då är det ett stort varningstecken. Bolaget delar ut mer pengar än sin vinst. Det måste man passa sig för. Det känns ju ändå rimligt. Kan man leva bara på sina utdelningsaktier? Ja, det kan man. Det står att det är möjligt att bli ekonomiskt oberoende med hjälp av börsen. Oh my god, jag är så glad. Jag tänkte på en sak. Portfölj. Varför heter det portfölj? Jag vill köpa en portfölj för jag börjar bli gammal. Jag tror att det har påverkat mig varför jag inte har handlat förut. Men jag vill inte köpa en portfölj, det passar inte ens mig. Weekend bag. Weekend bag. Jag plockar ihop min weekend bag. Snälla du, du kan väl ta och plocka ihop min weekend bag så att jag blir lite rik. Rik och lycklig. Portfölj. Rik och skittråkig. Nej, för till en portfölj, då är det typ som att man måste ha kavaj. Och det tänker inte jag ha. Men om jag kommer in där till årsstämman med en weekend bag och en klänning. Jag ser det framför mig.